Techsektorn fortsätter att växa i raketfart och 2021 satte Europa nytt rekord i investerat kapital. Sverige är i framkant och står nu för 21 av Europas enhörningar. DI digital har gått igenom årsinkomster och kapitalvinster bland svenska techchefer. Högst upp på listan hamnar Spotifys produktchef Gustav Söderström som redovisade en inkomst på 167,9 miljoner kronor. På listans andra plats hamnar King-grundaren Sebastian Knutsson. Under 2020 redovisade han en inkomst på 106 miljoner kronor och en kapitalvinst på 53,8 miljoner kronor. Därefter följer flera Spotify-medarbetare. Spotifys HR-chef Katarina Berg redovisade en inkomst på 104,1 miljoner kronor och vd Daniel Ek en inkomst på 97,5 miljoner kronor. Högst kapitalvinst på listan står Pricerunners tidigare vd Niklas Storåkers för som redovisade 208,7 miljoner kronor. Och Störst lönekliv det gör Instabox teknikchef Staffan Gabrielsson. Mellan 2019 och 2020 ökade hans inkomst från 635 200 kronor till 7,6 miljoner kronor, det vill säga 1 099 procent.